Vi ska börja och visa hur man gör. Lyft upp dem här. Det ska vi. Du har koll, va? Ja, hur svårt kan det vara? Det är väl det som är det höger kontroll B? Ja, det är det. B som är Bertil. Ja, exakt. Okay. Då får du upp en liten radar och det är då en... Ja, men det känner jag igen. Precis. Jag tror jag kan assistera med krokan som Co-Pilot ser ut. Nice. Kontroll. Då ska man trycka på någonting eller? B. B för att så måste det vara över den liksom. Ja, just det. Vänta då. Fan. Jag trodde ni inte att det skulle gå sådär snabbt. Nej. Tur för Eriksson. Ni gjorde sin premiär för förra veckan. Det är lätt när man är en naturbegåvning, Teg. Oj, nu. Var nära till att aktivera tröga tangenter där. Det vill du inte. Mer trög styrka. Vad var det? Tänka på att det är fyllda vinglas du levererar. Här. Tjena. Är någon som har eld eller? Se upp nu var du petar den här jävla lampan. Nej inte. Nu är jag. Hade de byggt upp en liten bas du ska lämna på vid den byn vi på förra veckan? Jag tror det. Oj. Här finns det resurser, ser man. Mm. Ett tält. Galet. Mm. Ja, jag kan. Det här blir bra. Stå i dörren. Det där gick ju väldigt smidigt. Ja, ska vi bara göra själva huvuduppdraget. Jag tänkte att som vi är klara med, kan vi sluta lite tidigt idag? Han slog mig i bild. Ja, det var ett lugn. Har du eld eller, Erik? Vad sa du? Tänder. Har du eld eller? Ja, har jag. Ser ut att plana ut lite där vid den här punkten typ. Imponerande kantiga streck. Ja, jag kan ju kalla in en Daisy Cutter så har vi en LZ där uppe. Är du till med sådana där streck så vill jag ändå be att du testar att sträcka upp armarna ovanför huvudet här. Jag har kollat att du är okej. Okay. Nu kör vi akut här. Det var bara att trycka på ett. Där, åh jävlar. Ja, lugnt ju. 4 meter till kanten. Snyggt. Det verkar som att jävlar där nere har vi kanonerna. Jävlar. Jag glömde kikan i basen såklart. Jag
Fattat. Vi har visuell kontakt med artilleriet här uppe. Vi rör oss ner mot det. Vi börjar prata oss vietnamesiska här inne. Timmen är vid livet. Det tar höga varv runt stenarna. Shit, jag tror det är någon som har träffat några av en nu. Kontakt! Du har ju en prickskytt, fan. Behöver inte jag. Fick du med några bomber, Fredrik? Mm, jag har fyra satchels. Vi sänker dem här, så finns det en längre ner. Okej. Han är gubbar. Kommer skicka er alla till himlens portar. Vår danger close landing, kolla här. Där är helikoptern. Ja, vi såg helikoptern. Jag var nedanför backen och så bara, fan, jag kommer upp till en liten hylla där. Så jag bara liksom satte du till eller fire? Nej, jag har firing. Vad han tror att det här är medeltiden. Hur många meters dubin har du? Jag trycker inte detonate all i alla fall. Jag trycker satchel short. Ser du gick med de där stackarna som kom? Ja. Jag tror nog att han tog hela smällen, så jag klarar mig oskad. Ja. Skönt att man inte slår ut något befäl eller? Och bjuder på ölsen. Eller varför inte en rädd gud här? Lika en stund där, tror jag. Fan vad oansvarigt att Fire All ligger på samma meny som Place. Ja. Och så valde jag Satchel. Det gjorde du. Så. Oj. Jag missade helt att det var en bomb där. Det var inte meningen att spränga den här nu. Så, ja. Ja, det blev som det blev. Okej. Det är tempel och grejer här. Oj då. Och hängbro va? Ja, det där templet bombat nog. Det är rätt långt. Varv till här. Skjuta lite som jag landar sen här inne. Let's go! Fint. Jag hade ett värn där uppe i hållet också. Men det är nog längre upp. Längre upp. Borta vid röken så tror jag att de har ett värn om de slår. Okej, okay, grupp röd, vi tar lite vänsterflanken. Tim, skicka hit tre vänsterflanken. Ah, shit. Fiende bortom den här lilla kaffodingen eller fan. Bak och oplattar. Två fiender där nere. Jag tror att de är besatt. Oj. Jag gick upp på en fälla eller? Nej, du skjuter den i ryggen av tegen. Jag avancerar fram till stenen. Här kan det inte vara gubbar.
fall tillbaka, fall tillbaka. Tim, vi har flera skadade. Jag försöker kalla in napalm på dig nu, kan vi se. Vet inte vart Teg tog vägen. Du har ju... Vänta, det var ju dig jag släpade, eller hur? Nej, det var Teg. Ja, men fan. Jag släpade honom och sen bara försvann under greppet och så var han inte ens synlig längre. Fuck. Ja. Fuck. Nej, men... Försökte få lite jävla air support här. Kasta... Jävla... Fuck. Jag måste springa fram till nästa sten och kolla om det fan Teg tog jag. Teg! Här igen. Oh. Fuck. Håll i hatten alltså. Man kan ta hur många granater som helst. Nej, Erik nere och... Helvete. Oh, pass på, den här ska dra in Erik och... Oh. Seriöst. Alltså, fan. Håll ut, killar. Jag vet att det låter illa, men läget är under kontroll. För fan. Det är ingen av er som tog med er jävla rök. Gul rök ute. Så det var en WC som kom runt stenen här. Han är hanterad. Ja, nu är den andra gruppen påbörjat någonting. Jag ser på oss. Vad fan, det inte blir Congressional Medal of Honor efter det här, så vet du fan om Amerika ens finns längre. Teg har slutat blöda. Det är skönt att du inte har någon heart rate, Teg, annars så vet du fan om det direkt, alltså. Okej. Okay. Tjena. Tjena. Kan behöva viss support här. Ni ser att det har gått lite hett till vid den här stenen. Ja, Tegarna ligger här och ser det. Det här är ändå vår fallback position nu. Ja, jag har släpat bort mig. Att han var i den här positionen tidigare. Massa large matat blöd. Jag trycker in lite och ser om det hjälper. Säkra tempet. Mm. Någon som har de några broschyrer för eller som vet vad det handlar om? Jävla kul grejer de har här. Åh, ja. Give me. Nice. X. Det är lugnt. Jag sätter också poppar. Jag går upp i toppen på den här. Gör det.
för att plocka från dem. Bra teg. Fan. Har du eld? Ja. Jag tänder den här, ja. Tack. Oh, jag får inte glömma det viktigaste. Den här kulan så ben en millimeter från mig. Äsch. Ja, man har verkligen en känsla för väldigt tillbaka. Ja, du vet, det här är ju byggt av gamla utomjordingar som kom hit för 10 000 år sedan. Ja. Och de som lärde om hur man fightades grillataktik, det levt vidare i sagor från generation till generation sen dess. Så det är lite skam. Hanterat. Jag skulle vänta tills vi lämnar det här. Hallå? Hallå? Jag visste inte att du var här, Erik. Nej, det gjorde inte. Alltså det var ju andra sidan stegen. Ja. Det var därför jag tryckte av. Jag tänkte att ja, det är där bakom, så det är nog lugnt. Det är höga berg. Jag såg inte stegen i kameran. Oj. Nej, det är lugnt. Aj. Var det? Jag tror en som hade varit inne fler. Fan, ser det här stället ut då? Nästa ställe är mycket mer öppet framförallt. Det ska nog gå bra. Okej, vi kommer landa danger close här uppe. Ja, folk är backen. Ja, vi kan sätta ner den här grejen här. Kanske lite högre. Ja, det är perfekt. Ner här ska vi. På ett. Go, go, go. Tick. Fan, nu är det då. Upp med dig. Jag var for iväg. Helikoptern fortsatte bak till bil. Jag trodde du skulle lyfta igen, sen ramlar du. Oj. Kastar spräng. Överlev. Ja. Mm. Så test. Fan. Sitter de och skjuter artilleri på en jävla kyrkogård. Oj. Ta det lite jävla lugnt. Det är mycket drop på den där. Och jävlar, allting rör på sig. Det är en snubbe. Det är de bästa. Det är en snubbe som hänger fast i dina fötter. Jag ska sitta på den här, men den träffar inte. Nej. Har det hänt något med stod på den? Att vi står på den här.
Det ligger någon satchel här någonstans. Jag lägger den till. Ja, ah, där lag den. Kan plocka upp. Ja, det var för helgen flög bakåt. Undrar om det går att lyfta eller om vi fastnar i buskar. Det ska inte vara något problem. Alla med? Det var nog bara skiftande tyngdpunkt när alla hoppade ur. Ja, det fattas de. Ja, han skulle aldrig missa det. Han var vänster förut. Här är han. Här är han. Blev lite orolig. Ja, jag var tvungen att fixa igen, men nu. Get out. Ja. Det står en i ett hus här borta, rakt fram från helgen. Pass på. Akta kyckling, han var girig. Behöver sjukvården. Tim ligger och däckar dig. Byta artilleri. Slut på ammunitionen till. Ja, det var sista bagget. Shit. Vänster där, bakmodning. Höger om huset där borta. Skjuter singelskott nu men. Ja, det fanns ju femma i sidan där. Ja, oh, shit. Det var bäst. Men det räcker med en om man träffar rätt. Klart bakåt. Vi pånar den. Bra jobbat, Norrland. Han är. Han sitter framme. Avancera in. Så. Ja. Det kommer två plan, men kör. Det andra kommer nu, så det är lugnt. Let's go. Jag har en, nästan en M45. Någon måtta får det fan vara. Det där var fan ett jävla skott alltså, helvete. Jag har röjt lite hus här. Svart. Man försöker hitta sin familj i ruinerna. Ja, du sköter. Det är för jävla gamer. Osh. Det kommer jävla sprängrullandes. Kan sätta eld på den här hyddan. Ja,
men det tycker du ska göra. Det är nog ingen fara att det är sprängmedelsboxar i det. De har burat in en politiker där borta. Han förstår inte någonting man säger dock. Ge lite vatten. Ge lite ris. Börjar jag förstå. Jag har våra order. Så kan man göra. Enligt Intel så är det bara vet kongen här biten. Så. Tillbaka till helvet ska vi till. Kolla här, nej, jag får inte gå med in. Jag vet inte, det måste vara en tunnel. Kom upp! Självmordsbombare. Så fint. Okej, det var detonera skit. Säkert. Fixa den på andra sidan här för sig. Sätta mitt. Ja. Kan bli flera. Ja. Kommer aldrig hitta den. Höger. Man kan ju inte kasta granater. Är det någon som har en spade förresten? Nej. Kan spränga ett hål vi kan sitta i. Spraya ett kors här. Den här rutan, det är den vi ska hålla. Nu kommer de här. Pass på för fan. Mitt mål. Jävlar, kommer det ännu fler. Why? Och vänster. Aj. Man, de träffar. Fredrik. Tack, de sprang rakt nog. En bil är borta. Tror du det är den som skjuter? En bil? Uppe på backen, uppe på toppen av backen. Har du skickat specialist teg på en lottvandring till den för basen för att hämta en rakethelikopter? Under stödet på väg, använder dig som sandsäck. Du låg så jävla bra där på sidan. Ja, jag har så mycket ärvävnad efter tidigare omgångar här, så att det är ganska hård. Ja. Bambuträdskungen. Bra studs på det i alla fall. Måste ha träffat risatten. Funkar som vinkligt på hans. Träffar någon med knät där, känner jag.
ha problem med. Ja, men det var halva magga kvar när. Finns det en 16 kvar i helikoptern? Mm, inga mag. Nej. Jävlar, hör jag. Tegel. Ett härligt muller. Folk nära på våra sidan. Ja, det är en bonde nere i vassen. Kommer han? Nej, vi är vid brofästet. Vi har finare väster om oss i djungeln på andra sidan bron. Vi har ner vänster. Ja, i backen. Eller? Nej. Det mer. Ja, det får man. Oh, jävlar. Nice. Tegel markerar ut den små gula västern av opposition, så du också kan skjuta ett par raketer på. Kom lite folk när jag var tidigare. Gul rök här ute. Eriksson. Ja, vi markerar precis ett airstrike. Den. Satt den sen bra? Ja, så kan jag. Det var för att det brukade sig när jag släpade honom. Så kunde jag, om jag lastade in honom i helikoptern, kunde jag börja medika honom igen. Vad sköt någon jävla NVA-shaman som jagade Teg. Okej. Okay. Vad fan är det han? Vi hittade alla hans lämnade. Men fan, det är... Fan vad han puggar upp. Det är väldigt rött här bak, det kanske är direkt Uranus. Ja, jag tror det är det alltså. Ledsen dimmen. I ain't touching that. Han åt lokal mål. Ja, tillbaka till basen. Snabbt. Ja, det. Men han kör andra sidan runt med fem stycken Lord Ass Americans på bordet. Jävlar. Nu är Vietnamkampanjen officiell, hörni. Jag måste lägga mig in ut. Cool där.